Madeleine heter jag och jobbar som undersköterska. Vi tänkte nu gå igenom hur ni lättast tar ett blodtryck hemma. Ni kommer få ta ett blodtryck en gång på morgonen och en gång på kvällen. I så många dagar er läkare har ordinerat. Om du äter blodtrycksmedicin så ska du vänta en timme efter att du har tagit din medicin med att ta ditt blodtryck. När det är dags för att ta ditt blodtryck ska du inte ha rökt, snusat eller druckit kaffe på minst 30 minuter innan, då detta kan påverka mätresultatet. Sätt dig bekvämt i en stol eller fåtölj då du har möjlighet att ha blodtrycksmaskinen bredvid dig. Vila 5-10 minuter innan du tar ditt blodtryck. Tänk på att inte ha benen i kors utan ha dem stadigt på golvet. Lägg armen så den vilar på till exempel en kudde eller ett armstöd. Sätt blodtrycksmanschetten 2 cm från armvecket runt överarmen. Pricken på manschetten ska gå lodrätt längs med underarmen så pricken hamnar i mitten av underarmen. Dra åt manschetten så den sitter fast men inte för hårt. Tryck på startknappen. Det kan klämmas åt hårt runt armen, men det är helt normalt. Tiden för mätningen kan variera. När mätningen är klar får du upp ditt värde på skärmen. Skriv upp dina värden på ett papper. Glöm ej dag och tid när du tog ditt blodtryck. När du är färdig med dina mätningar är det dags att fylla i dina värden på 1177. Logga in med ditt bank-ID. Öppna inkorg. Klicka på blodtryckslista. Klicka på formulär. Fyll i värdena. Klicka på nästa. Kontrollera att allt är rätt innan du bekräftar ditt svar. Nu har läkaren fått dina värden. Lämna nu åter din blodtrycksmanschett i receptionen på din hälsocentral. Tack för att du har tittat. Hej då!